Och Vi ska tala lite om kan man säga. Och Det började redan 1901 när det allra första Nobelpriset eh, i litteratur delades ut eh, till Sally Pridham. Och eh, ja, Att just den här mannen skulle få priset förenlade en del protester. från storheter som... storheter eh... Folk blev ju galna. Ja, ja. Och med folk menar vi hela gänget kring Strindberg, Strindberg, Selma Lagerlöf, Werner von Heidenstam, Zorn... Hela du... det gänget tyckte att det här var helt värdelöst. De tyckte nämligen att... Leo Tolstoy borde ha fått det, vilket ju är en korrekt bedömning. Ja, Han fick ju det Vilket är Sally Prudoms främsta verk? Jag kan inte <laughs> nämna ett enda verk. Visst, Kände du till honom? innan? Ja, jag, har, jag har hört storyn eh, tidigare. Men jag, tror, jag trodde inte att det var pridham. Jag trodde att trodde det var prydom. Jag tror att det var en amerikan. tror Jag med franskt efternamn. jag jag, jag tyckte att jag uttalade det på amerikanska. Du, du sa som sa du. Som, som, eh, på plats nummer två i vår alldeles egna urval av Nobelskandaler. Steinbeck, en av de stora visare ju i efterhand. Öster och och Möss och människor, och druvor och alltihopa. Han blev också utskälld. Eller, eller akademin blev utskälld. Artur Lundqvist skrev det här är ju så värdelös författare, kan vi inte Ja, ha? Ett av akademins ja. största misstag. Och I New York Times så skrev man också att Steinbeck hade sin storhetstid långt bakom sig. Mm. Och ja, någon, Det borde helt enkelt ha givit sig någon som hade mer betydelse för den samtida litteraturen. Mm. Ska vi göra så här? Fel, fel, fel. Ja, fel, fel, fel. Steinbeck är en av de stora. Eh, och sen har vi då det här. då när alla svenskar plötsligt fick, Karin Martinsson och även Jonsson fick ju. Och då var det ju inflation i svenska författare. Ja, de satt ju själva i Svenska akademin ja. också. Det är ju ett sätt att klara av lånen. Det om man var har för ju höga väldigt lån. konstigt också. Ja, det var det. Det är ju ett skäl att, att man inte skulle sätta sig i akademin. att då är man ju aldrig aktuell för Nobelpriset. Man måste ju ja. säga nej till sådana uppdrag. Precis. Ja, din din tid kan fortfarande komma. Ja, vad roligt.